God morgon, god morgon, god morgon. Jag kanske ser ut som en typ bakad potatis, men vad gjorde jag med 100 året? Jag sitter här i min säng och börjar fixa med hur jag ska se ut, så det ser en liten klimt på dagens outfit, men jag kan inte visa längre ner för att jag inte ens har byxor på mig, så att jag vill inte bli anmäld på YouTube. Nej, men så säger jag, gud, min hand syns, alltså jag suger verkligen, alltså min hand syns typ hela tiden. Nej, god morgon, alltså jag sover typ relativt bra, det värsta att jag skulle tänka, jag bara, men jag börjar 12, jag spelar en YouTube-video, jag går upp klockan 9, jag somnar inte sent, så jag gick klockan 10, sen vaknar jag och hör bara, alltså jag vet inte vad jag vaknar av. Alltså jag har ingen aning. Men alltså jag tror att det kan vara en dammsugare. Men det är oklart. Hej mitt fina vinterland. Nu är jag här. Alltså som sagt, jag vet inte om ni ser det. Men det snör inte lika mycket kaos som igår. Och den snön som har kommit har bara börjat smälta. Så typ i morse fanns det ingen snö. Så det bara snö och nu snör inte lika mycket. Men ja, vad ska man göra? Det är vinter, och ja. Så märker vi ser, jag ska inte jinxa det, men det är fan inte än så länge varit Sveriges kallaste vinter på 5 år. According to me, men jag kan ha fel i alla fall. På väg till skolan för först ha ledarskapslektion, sen ska jag ha ett seminarium som bara kan det ta 20-30 minuter, sen slutar man, så att det är nice. Och ja, vad händer skiner? Jag vet inte om det skiner, men alltså eftersom att jag har börjat använda den här ansiktsoljan från Smashbox. Jag är ju en dry ass bitch och ser ut som en liten puderhår ibland. Och eftersom att jag börjat använda den nu, så har min hy blivit lite bättre. Alltså, det är ju inte jättebra för att det är lite kul så här. Förr så hade jag typ lite där, vad ska jag säga, oljehy. Men nu, sen så tog jag ju, alltså jag vet inte om jag uttalar rätt, isotretinoin. Som är ett jättestarkt aknemedicin, för jag har haft så problem med min akne, så ni ska bara veta, så det har varit hemskt. Alltså det var så starkt, alltså det var ju före detta Ruakotan eller något sånt där hette det. Men det var förbjudet i Sverige, så de gjorde om det, så det var förbjudet längre. Men du måste skriva på papper att du är väl medveten om att det finns människor som har tagit självmord tillsammans med den här, så att det finns risk till självmordstankar och allt möjligt, så att det är ju inte nice, så att jävligt starka grejer, jävligt bra, men min hy är fortfarande lite torr efter det, så att jaja. Ja, alltså jag kan inte riktigt med mig själv, alltså jag glömde bort kanske att vi inte hade första lektionen, så att jag trodde vi började 11.50, men nej, jag hade seminarium och sånt shit, så att jag hade mitt seminarium i fredag, så att jag har ingen lektion så 13.25, så att ja, jag var här sedan 12, jag ska vänta på problem, så ska vi äta, bara njuta av livet och äta, vad gulligt, för hon har ju inte heller någon lektion först nu. Eller 13.25, något sånt där ishma. Så att vi ska äta. Och när jag var på gymmet tyckte jag, nej, det gjorde lite kul. Att jag verkligen stressade, men jag ska komma i tid. Jag skyndar mig. Och allt, man bara, okej, Fredrik, du skulle ju hundispelat in i YouTube och gjort målet hemma. Men, ja. Lite mat i skolan, nu bättre än inget mat alls. Men mamma bara, här, ta proteinpudder. Jag bara, tack. Men det var lite skum. That's a good moment när man bara ser. Gud, du stannar för mig i bilen. That's a good moment när man ser sin spår, man bara fräsa förbi i turbofart, man bara okej, det missar jag, men vad gör det här med undro? När jag är på väg hem och jag kanske gör lite, jag minns inte riktigt vad jag sagt, men jag sa ju bara seminariet skulle vara 15-20 minuter. Nej, det höll på i 55 minuter för jag kollade fel. Jag läste från 13.25 till 13.40. Det var 13.25 till 14.40. Så att ja, vad gör de 100 år? Jag är på väg hem nu för kyrkan till 18.00 och det första, och när jag åker, hej, bye bye, spårvagn, bye bye. Nej, det är bara 10 minuter kvar till nästa, vilket är nice. Nej, så seminariet är jättebra tror jag. Alltså, hon verkade positiv och glad, och jag råkade göra ett misstag som gjorde att inte jag hade några anteckningar allt. För man var tvungen att visa en bild samtidigt, och jag hade bilden i samma dokument som anteckningarna. Så att jag pratade helt från minnet. Och jag tyckte att det var en jättebra diskussion, och där hon såg den väldigt lycklig och glad, så att jag tror att gud vad trött man bara kan bli lite såhär. Alltså när jag sitter inte jag så mycket, jag ska alldeles strax börja redigera kyrkan om 2 timmar, så att detta ska faktiskt redigeras. Det ska jag ta med och lägga upp på YouTube, så att. Och sen skriver jag eventuellt skriva ett blogginlägg, så jag har bloggat så då nu för tiden. Men alltså det, jag känner det lite så här konstigt tycker jag. För alltså, jag gör ju så här bloggar varje dag just nu.
Och då skriver jag ju typ alltså allting som kommer, så läser man bloggen så vet man redan allting som kommer i vloggen. Och där ser man vloggen så vet man redan allting som kommer på bloggen. Så jag vet inte riktigt vad jag menar och tycker med detta. Men jag menar bara så liksom att det känns som lite repetitivt eller typ så isha. Men alltså jag vet inte riktigt. Alltså det här var ju lite hemskt. Alltså jag brukar ha typ som mål, en vlogg ska vara cirka 10-12 minuter. Den är 5 minuter 36 sekunder lång. Men vad ska jag göra så igår? Jag gjorde ingenting, så att, ja. Fast det finns en sak vi måste diskutera. Igår så skickade min kompis bara, Fredrik, har du gjort det? Eller jag bara, nej, jag har inte haft det på typ 1-2 år. Och hon bara, hur så? Alltså det finns en tråd om dig. Och så skickade hon en screenshot. Och sen så hittade jag den, så jag hittade självklart, för jag laddade ner den igen. Och så var det någon som skrev så här för 22 timmar sedan. Han som är gay och jobbar på AMC Inges, alltså han, så snygg han är. Och jag bara, är det mig? Eller är det Felix som typ alla tror gay också? Men jag bara, det kan ju vara mig, för så, ja, så jag är ju inte direkt så diskret. Och sen, alltså jag älskar så här första alternativ, alltså första person som kommenterar. Han, av mig förra veckan. Man bara, hörru du, är ditt mått? Annars har jag helt förträngt, jag har inget minne av det. Skratt, undrar vem det är nu, får väl åka till Ingestad Lal. Lyckos, han är blond. Man bara, you see any blond? Nej, nej. Den här stan är rätt torr på snygga bögar. Man bara, oj, oj. Håller med, men jag är rätt snygg. Men man bara, vem är du? Vem är du? Då har vi två. Oj. Alltså, vem är hashtag oj? Alltså, de har hashtagat oj flera gånger. Jag vet inte. Och sen var det någon som bara, jag är snygg, snygg gay här, hej på er. Jag är inte snygg men gay. Man bara, bra. Vet vem det är och vet vad han heter. Man bara, åh, det vet jag också. Vad heter han, skriv fort här. Nej, det kan vi inte göra, hashtag oj igen. Börja på F, va? Man bara, ja, ja då. Går i samma klass som honom, det undrar jag också vem det kan vara. Oh my god, hjärta, hjärta, hjärta. Han la ut en vlogg idag om det skulle vara intressant. Man bara, och då jag förstod att det var mig att prata om. Här pratar vi om purpur. Man bara, nej. Eller nej, ja, bästa. Han skulle säkert tycka att det var askul och det finns en tråd om dem på Joddel. Ställ och visa detta för honom. Ge en hemlig beundra. Okej, ska jag fixa det? Tack. Så du vet ju alla att han gillar att... kul. Nej, vänta, va? Så du vet alla att han gillar att suga kul. Lol, schysst, utgänga av någon person. Stackar, man bara, ja, tänk på stackars lilla Fredrik. Alltså, ni figurliga, förutom nummer ett som ljuger. Alltså, han som bara snackat och jag har gjort oralsex på honom. Annars är ni alla gulliga, eller antar att det är mig ni menar, Fredrik Stenberg, frågetecken. Ja, alltså det är det jag menar. Vad hoppas det verkligen att du tycker om det så fan hemlig beundrar. Man bara, vadå, skulle jag bara skämta om att jag gör, eller? Vet inte hur jag ska bevisa, men lupa min snap ifall ha mig där. Tihi! Jag har inte haft något sexuellt detta år. Så att kille är väldigt ung. 8. Jag fyller 19 21 februari. Kom och köp precis med då, för jag jobbar då. Jävlig jodel det här är. Jag gillar det. Mamma, okej. Okay. Så det tyckte jag var lite kul att det finns en jodel tråd om mig. Alltså det är inte varje dag man kan säga det. Och att det fanns väldigt sätt som skartade jag om det där. Och då var det alla möjliga saker som hände. Men det är en annan historia. Jag skulle bara säga att det var lite gulligt, tyckte jag i alla fall. Hej och välkomna till Fredriks meteorologiska inslag här på vloggen. Och vädertemperaturen är cirka... Okej, de där kollar jättekonstigt på mig så de vill inte gå bredvid. Ja, det är cirka 0 grader ute. Det är snö som bara den, och som ni kan se så är det snö på marken. Och jag är på väg till kyrkan, vilket ska bli mysigt och nice. Och nu får ni se en annan del av orten. Jag vet inte riktigt om ni ser att det är snö, men det är snö på som bara den. Och som jag visar förut, alltså det är vitt. Så förr så var det slask, och nu är det inte slask längre, men det är för att det är 0 grader ute. Det är inte så jättekallt. Men det kanske är för att jag har jättevarm kläder, så jag vet inte mycket hur ser min outfit, men jag tycker att jag ser jättefancy. Likadant har jag fått mycket så här fina komplimanger. Så jag bara, åh vad fin du är, Afrika. Jag bara, åh, jag vet, det är jag. Nej, så nu är jag på väg till kyrkan, och de bara, varning, risk för dubbelfika finns. Så man bara, betyder det fika två gånger? Eller betyder det bara massor fika på en gång? Det är så här många frågor får svar, men så sagt, nu är vi fall på väg.
det var så kul när man ska filma såna här typ när man går ifrån kameran, man ska filma typ när man går så. Då kollar folk på oss, man verkar dum i huvudet. Gick du ifrån kameran? Man bara, ja, det gjorde jag. Så då vi på väg hem från kyrkan, vilket var jättemysigt. Och under natt var det så fick man lite knappt inte om det står där, men det står där allmänt bäst. Man bara, ja, det är allmänt bäst, det förstår väl alla. Men det fanns en knapp som man bara ville ha, men det inte bara stört skön. När jag tittade till den bara, men ta en varsin knapp och sånt. Och vissa verkligen letade efter någonting. Man bara, men ta bara en. Allt är positivt. Så att, ja, vi har varit i alla fall allmänt bäst. Så det är nice. Varit mysigt att fika. Och du befika, ja, verkligen du befika. Där körde vi mackor och sovbanna. Och sen var det glass. Alltså det var glass i mängder. De öppnade kylen. Det var typ såhär 10-12 typ förpackningar av glass. Man bara, hörde ni. This is a little bit too much, men... Jag ska inte klaga. Så det var mycket mysigt. Det var nice. Diskussion och ja. Alltså allmänt mysigt och trevligt som vi bara har. Alltså nu syns det sitt jag. Men jag var så fancy. Alla bara, varför snygg den var? Jag bara, jag vet. Men. Jag var snygg. Men det har varit varmt som var den. Så nu är vi på väg här. Men jag fick hus till kyrkan. Vilket nice. Jag ska bara säga det. Alltså jag bara babblar på nu hela min värld. Bara. Jag gick så här och så var det någon som sa att jag bara, jag känner ingen här. Och sen så ser de vända och kör mot mig och bara tuta. Jag bara, fan nej, det är kidnapper eller någonting. Och så var det Maja och Freja som ni körde faktiskt i kyrkan. Jag bara, vill jag skjuts? Eller bara, hoppa in och få skjuts. Jag bara, okej, jag hoppar in. Så jag fick skjuts till kyrkan. För jag bor typ 10 minuters promenader från, men vad gör det här 100 år? Så tack för den. Det var jättenice. Och kolla mer på mig, kolla bara. Så nu ska vi bara hem, så jag tänker vi avslutar nu. Tack för att följa med. Vi syns imorgon. Gilla, kommentera, trycka på prövning. Trycka på prövning. Kom till föregående. Så här, kyss och kram.